Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag var och handlade lite rent spontant på second hand butiken och fick med mig 4 stycken böcker hem. Så jag tänkte jag kör en liten mini bookhaul för er. Så nu kör vi igång. Den första boken jag tänkte skulle visa upp är faktiskt en bok som jag redan har läst, men som jag tänkte ge bort i present till en kompis. Och det är den här, nu ska vi se. Fyren mellan haven av M.L. Stedman. Och ni ser att jag har gjort en liten, jag har inte hunnit ge henne den än. Men jag tänkte att jag skulle ge den till henne och jag tror att hon kommer gilla den. Det här är ju en fantastisk bok. Det utspelar sig i Australien. Det är ett par, en man som är fyrväktare, heter det så? Ja, men han jobbar på fyren där i en ö och han har sin fru där. Och en dag så hittar de en övergiven båt. Och i den så ligger en död man och hans spädbarn. Spädbarnet lever och ja, de bestämmer sig för att behålla det här barnet utan att säga någonting. Och det här då skapar ju såklart konsekvenser, inte bara för dem utan för hela, för många människor inblandade i det här beslutet. Jättebra bok. Den andra boken är en riktig tegelsten och en bok som jag har velat läsa väldigt, väldigt länge. Och jag kanske tänker mig att det här är en sån här sommarprojekt som jag tänker ta mig an nästa sommar kanske rent av. Jag pratar om Blondie av Joyce Carol Oates. Som jag har förstått det så här är ingen självbiografi eller memoar eller så av Marilyn Monroe. Utan vad Joyce har väl gjort är väl att hon har skrivit om hennes liv, om Marilyn Monroe. Jag tycker hon är en väldigt fascinerande karaktär. En av mina pappas favoriter. Jag är uppvuxen med bilder på henne lite här och där. Men jag vet inte så mycket om henne. Kanske om jag ska veta lite mer fakta om henne. Kanske inte den här boken är den som jag ska liksom ta mig an. Men det här är i alla fall någonting. Ja, men jag har inte läst någonting från Oates. Jag är nyfiken på henne som författare. Och jag är nyfiken på Marilyn Monroe. Jag tror att den kombinationen ska vad nice, men som sagt, det här är en tegelsten. Riktigt. Ja, en sån här sommarprojekt tror jag. Så jag är väldigt fram emot att läsa den. Och yay, 5 kronor bara. Sen har jag 2 andra böcker. De sitter lite ihop. I våras var jag ju på second hand och också och köpte lite böcker. Då fick jag hem, eller då köpte jag hem första boken i De doldas, och vad heter den? Ja, De bortglömda böckernas gravkammare. Första boken där. Och sen så såg jag att andra och tredje fanns. Jag tror att Ängels lek är andra boken i den här. Och så Himlens fånge är tredje boken. Och som jag vet så finns det 4 stycken böcker i den här serien. De bortglömda böckernas gravkammare. Och författaren är Carlos Ruiz Zafón. Så att jag ska lägga det här. Så jag är jättenöjd över att ha de 3 första böckerna i den här kartetten, om man ska säga. Så nu kan jag känna mig trygg med att börja med första boken. För då har jag ju de andra och vet att jag gillar dem så går jag och köper den sista boken bara rakt av så. Men jag är jättenöjd. Så nu nästan komplett serie. Alltså jag älskar second hand. Kolla hur bra böcker som helst. För 5 kronor styck. 5, 10, 15, 20. 20 kronor fick jag alla de här böckerna. Heja second hand. Jag älskar second hand. Men jag är jättenyfiken. Vad tycker ni om de här böckerna? Är den här serien, de här gravkammaren, böckernas gravkammare, bortglömda, bla bla. Att jag inte kan komma ihåg det. Vänta, jag måste kolla. Igen. De bortglömda böckernas gravkammare-serien. Är det så bra som alla säger? För nu har jag ju engagerat mig i det här och köpt böckerna. Men berätta gärna vad ni tycker om de andra böckerna också. Och det här med second hand, hur bra är det? Brukar ni köpa böcker på second hand eller bara nya böcker? Berätta gärna så hörs vi i kommentarsfältet. Annars så hörs vi och syns nästa måndag. Ha det så bra, hejdå!